dagens gäst, Lisen Schultz. Välkommen till Cow on the Ice. Och vi börjar med en vignett. Yeah. Hej Lisen! Hej ljudet. Välkommen till våran studio. Jag ser ju inte, jag har sagt 9 stycken planetära gränser som vi också måste hålla oss inom. Det handlar inte bara om att vi måste få ner utsläppen. Kan du inte berätta vad det är för någonting och vad som har hänt sedan 2009? Vi har en bild där vi jämför 2009, 2015 och 2023. Och det är väldigt mycket rött här på 2023 jämfört med 2015. Den visdom som ändå finns också i mänskligheten. Då avslutar vi med Bamse. Är man stark så måste man också vara snäll. Rätt. Snyggt.